Nu ska vår partiordförande Anders Klarström få berätta lite mer om några andra av våra partipunkter. Välkommen fram, Anders Klarström. Ja, tack ska du ha, Svenne. Jo, jag heter Anders Klarström och är ordförande i ett parti som heter Sverigedemokraterna. Och jag ska givetvis berätta om vår politik. Jag ska berätta om vad det är för åsikter som gör att jag och många av mina partikamrater åker land och rike runt, utsätter oss för motdemonstrationer ibland av en fredligare natur. Men oftast visar dessa kommunister, för det är vad det är, sitt rätta ansikte genom gatstenar, våld och terror. Då visar de vilken andas barn de utgör. Men om kommunismens koncentrationsläger, dess förtryck av civilbefolkning, dess otroliga rovdrift på miljö och människor som har slavat, förslavat en halv värld under 60-70 år, att det än idag trots detta finns människor som är så naiva, som en motsats till dessa våldets, intoleransens och förtryckets fanor, är våran svenska vackra frihetssymbol. Den kristna korsfanan, symbolen för vår svenska demokrati. Och motsättningar i många tydligare områden. Det har vi underbara oss med i Sverigedemokrater. Det är tyvärr att Sverige riskerar att hamna i en situation som liknar den som uppstått i forna Jugoslavien. Läs inte lögner. Va? Läs inte lögner. Fy fan vad det luktar bolsjevik. Hela tiden vi att varna för effekterna av denna politik. Och nu ser vi resultatet. Nu ser vi förorterna utanför Stockholm där svenskarna börjar fly. Nu ser vi förorterna utanför Göteborg. Nu ser vi förorter utanför Malmö. Nu ser vi småorter runt om i Norrland, i Dalarna, överallt. Där man har skolklasser. Där första årskullen inte har en enda svensk elev. Jag vet inte om någon av er såg ett tv-program för ett par veckor sedan som handlade just om området Bergsjön utanför Göteborg. Där beskrev man just den kalla verklighet utav det mångkulturella lyxsamhälle som den lögnaktiga propagandan från Bengt Westerberg och hans gelikar har tutat i oss i alla år. Där ser vi verkligheten. Där ser vi svenskar som flyttar därifrån. Där ser vi hur ett apartheid håller på att växa upp inom vårt eget land. För det är på sikt effekterna av den här politiken. Inga svar. Jag kan inte lösa det här. Det här är svåra frågor. Samma sak i det här tv-programmet som gick. Alltså, jag tror det heter Striptease. Så gick för två veckor sedan. Där sa kommunpolitikerna i Göteborg. De blev arga på reporten när han ställde frågor. De sa, vi vet inte hur vi ska lösa det här. Varför ställer du sådana frågor till oss? Ingrid Segerstedt Wiberg, en av de mest fanatiska förespråkarna, sa, ni får väl inte lura mig till att erkänna att jag vill ha getton i Sverige. För det var precis vad ni erkände. Där har vi verkligheten. Och nu, mina vänner, får vi faktiskt sätta oss ner och börja på allvar och fundera. Hur kommer det se ut i Sverige om 20 år? Friheten anno 94. Här får man inte tycka vad man vill om man vill vara med i ett etablerat parti. Då får man kicken. Då väntar inte som du gör om du håller tyst. Om du faller in i ledet och säger vad partiledaren vill äta göra. Då kan du missköta ditt ämbete grovt. Då kan du förskingra yttrandefrihet i vår parti och de etablerade partierna har. I våra stadgar står inskrivet, vårt parti fungerar genom att man har årsmöten, man väljer representanter, precis som andra partier. Öppet, korrekt, med fullkomligt medieinflytande av alla medlemmar. Och vårt partiprogram, där redovisar vi hur vi ska stärka yttrandefriheten, det medborgerliga inflytandet och hur människorna som bor här i Sverige ska få mer och påverka och säga till dem här. För det är ju självklart att om man som medborgare inte känner längre att vad man tycker och tänker tas på allvar av politikerna. Om man känner att man har politiker som regerar över huvudet på folket, då blir man verkligen
inte särskilt motiverad att arbeta, betala skatt och sköta sig. Och då fungerar ju verkligen vår svenska demokrati ytterst illa. Det saker man nu pratar om, bara folket väljer Ingvar Carlsson igen. Men jag kan tala om att om den politik som socialdemokraterna förespråkar idag skulle genomföras, då skulle vi se budgetunderskottet växa ännu mer. Statsskulden skulle öka ännu mer. Därför att de pratar om att göra nyinvesteringar i infrastruktur. De just pratar om att göra satsningar. Och det ska vi visst göra det. För att få riklandslån som gör att våra barn och barnbarn kommer att vara fullständigt, ha en fullständigt omöjlig situation att städa upp efter oss. Vi talar om en miljöskuld och den kan vara allvarlig nog. Men vi har en ekonomisk situation som idag faktiskt är katastrofal. Om vi har en statsskuld på över 1300 miljarder kronor. Om vi har ett faktum att varje barn som föds i Sverige har 130 000 kronor drygt i skuld redan från födseln. Då kan vi också inse att ekonomerna talar sanning när man också ser på att räntan på skulden har ökat över 100 miljarder bara under föregående år. Det kommer att komma över 200 miljarder om några år, och när det går över 200 miljarder är inte Sverige kreditvärdigt längre. Då kommer vi inte få låna mer utifrån. Vad händer med den politik som bedrivs nu? Man kommer att strypa alla former av arbetslöshetsutbetalningar. Man kommer att strypa pensionsutbetalningar. Vi kommer att få en enorm situation med ett fattigdom i Sverige. En ny fattigdom skapad av de etablerade partierna. Och detta samtidigt som vi har denna segregation och dessa växande motsättningar och konflikter som har börjat byggas in i vårt svenska samhälle. Det är ett mörkt, det är ett dystert framtidsperspektiv. Men om man tänker logiskt och intresserad av sanningen, så är det inte särskilt orealistiskt idag. Vägen ur detta är en riktig saneringspolitik av våra statsfinanser. Vi har redovisat besparingar på nästan 100 miljarder kronor. Som inte kommer att drabba marginalgrupper, som inte kommer att drabba dem som redan har det svårt idag. Som inte kommer att leda till nya nedskärningar av skolan till exempelvis. Det är nedskärningar som, och det ska jag tala om vad det handlar om. Först ska rationellt hjälpas åt att ta hand på att hjälpa alla de som idag riskerar att dö i kriget i Bosnien-Herzegovina till exempelvis. Eller i Burundi nere i Afrika. Detta gör vi. Samtidigt besparar vi stora pengar. Jag ska tala mer om flyktingpolitiken och dess kostnader sen. För det får ni inte höra några andra politiker tala om. Sen så ska vi dessutom genomföra nedskärningar för press och partistöd. Det fyller ingen större funktion idag. Det handlar om flera miljarder i besparing. Och vi ska göra u-hjälpen ideellt finansierad. Och istället göra insatser genom att hjälpa Röda Korset och andra av hjälporganisationer som redan finns. Att kunna samla in pengar och ge det som blir objektivt. Utan de måste tänka sig till en nivå att de måste hela tiden hålla på med en massa jävla lögner och spam. Dessutom så har idag de där knivpål som skulle börja efter mig nu. Vi delar på oss, vi har bilarna på olika ställen nu. De hade alltså kommit hit. Alldeles nu hade varit. Jag menar det, att när man har ett system som är så rent och så korkat som det svenska, då lockas ju de människor som vill komma hit och utnyttja vårt system till att välja att komma just till Sverige. Hej, kan jag få flygblad? Kan jag få flygblad? Ja. Tack. Sätt dig lugnt och det är inte rasist. Kan man få en intervju med dig? Intervju? Nej. Och så konstiga åsikter. Ja, nej. Det är bara frågan vad du anser om vår politik. Ja, jag vet inte. Du vet inte det? Jag kan säga. Här, läs igenom bladet då. Hej. Demokrater. Så pratar man, vi håller på dig. När jag blir intervjuad av Aktuellt för 2 veckor sedan, när jag blir intervjuad av tidningar och så vidare,
så frågar man inte en enda gång vad vi vill göra åt Sveriges problem. Man pratar inte en enda gång om vår politik. Det är om man kan hitta någon som har varit medlem i vårt parti och som har gjort någonting kriminellt till exempelvis. Och jag säger ärligt som det är att om jag ser en människa framför mig och den ska gå med i vårt parti, hur ska jag kunna se på den här att den om ett halvår kommer att bli inblandad i bråk? Det är en fullständig orimlighet. Men vad man är ointresserad av, det är att dessutom informera att de gånger människor har gjort sig skyldiga till grövre kriminella gärningar, då har de också uteslutits i vårt parti. Sen använder man då retoriken om mig, att jag skulle vara en riktig skurk. Och man skriver ett lugnaktigt så kallat citat i ett påstått telefonsamtal till Hagge Geigert jag skulle ha gjort i mitten på 80-talet. Nu är det så, mina vänner, att Hagge ljuger. Och jag har polisanmält honom och flera tidningar som har påstått detta. Därför att det så kallade kassettband med det så kallade hot, det har han spelat upp i ett tv-program som heter 2000-1991. Och alla som har hört det bandinspelningen hör att det inte har den minsta likhet med min röst. Att det överhuvudtaget inte var jag som var inblandad. Men tidningarna tar ju inte in genmälen. Man är inte intresserad av att veta sanningen. Utan det är bara att mala på. Och även om det skulle ha varit sant. Vad skjutsingen har det med saken att göra om jag för 10 år sedan skulle ha slagit sönder några fönster ute för kommunistpartier? Vad är det gentemot de gatstenar och de brandbomber och de hatkörer och det brott emot yttrandefriheten som kommunister och vänsterelement visar upp i Växjö och i Jönköping och på Karl XII dagen i Stockholm och runt om i landet så fort människor som är nationalister och öppet vill visa att de älskar sitt land ska ut och demonstrera? Vad är det? Knappast mycket. Och vem är intresserad av idag att ta upp i tidningarna hur Ingvar Carlsson, Socialdemokraternas ordförande, i mitten på 80-talet åkte och bockade så fint och skakade hand med Honecker, med Ceausescu, med Noriega och flera andra människor som har tusentals liv indirekt på sina samveten genom ett fruktansvärt förtryck. Hur han har stått och nickat åt de värsta diktatorer, det skriver man inte om i tidningarna, det är man inte intresserad av överhuvudtaget. Men vi kan inte tiga längre, vi kan inte acceptera denna förstörelse av vårt land som faktiskt pågår. Och vi kan bygga upp en fredlig värld med samarbete och internationell såväl som nationell solidaritet. Men den måste baseras på respekt mellan olika länder och den måste baseras på att man också respekterar oss svenskar. Att vi ska få hissa vår flagga, sjunga vår nationalsång och få fortsätta att vara herrar i vårt eget hus. Det är skillnad på gäster och inkräktare trots allt. Och det är samma sak med det väntande EU-medlemskapet. Hur många människor känner egentligen till effekterna av att vi går med i EU? Tyvärr, det är nog ganska få som gör det. Och det är skrämmande när man tänker på att vi snart har en folkomröstning som är oerhört viktig. Som har ett viktigt avgörande betydelse för hela Sveriges framtid. Då sitter Dinkspiel och flinar upp sig för att han har fått snuset att gå igenom. Och det breder han på med helsidor. Och tyvärr så ser vi varken Expressen eller Aftonbladet eller de andra medieorganen på ett seriöst sätt luta upp det i EU-debatten och verkligen tala om vad det handlar om. Utan vad gör man? Ja, man skriver att Sverige är en del av Europa. Sverige är en del av Europa, därför ska vi gå med. Vilket nonsensargument. Ja, det vet väl alla att Sverige är en del av Europa. Men det har ju inte med saken att göra. Det är bara tomt slagord. Frågan istället är, ska Sverige gå med i denna organisation som kallas för den europeiska unionen? Är det att föredra framför att ställa oss utanför? Fortfarande undersökning efter undersökning fortfarande säger nej. Gå inte på ja-sidans propaganda. Rösta nej i folkomröstningen. Vi måste göra det. För att vi ska kunna behålla både kontrollen över vårt eget land och för att vi ska kunna klara av att föra både en vettig ekonomisk politik och vi ska kunna föra en bra miljöpolitik. Vem som medlemsland går utanför och får en vettig industripolitik och en vettig ekonomisk politik. För en vettig handelspolitik, det är det som finns på skyddavet och allt som är konkurrens utifrån. Men det skulle förskapa arbetet. Skulle han kunna rösta på oss i höst, tror jag. Sverige är på fel väg, oavsett vad Carl Bildt vill säga. Sverige är hopplöst på fel väg.
men jag ska väl inte säga rent hoppfullt, för den lilla chansen ligger i att vi kan lyckas komma fram, att vi kan lyckas samla många människor nu när Sverige... Det är några speciella punkter du tycker är bra i vår politik. ...och satsa på riksdagsvalet. Det är några speciella punkter du tycker är bra i vår politik. Än så länge så är svenskarna inte helt förlorade. Än så länge finns det svenskar som vågar och orkar. Jag följer mest drömmen bara. Nu får vi samla oss. Rösta Och de andra partierna. Det, mina damer och herrar, är en linje som håller. Vidare så har jag lite personlig önskan. Det är för mig en stor heder att få vara här hos er i Dalarna. Ett landskap som jag känner på avstånd och som jag har lärt mig älska, som jag tidigare sa. Tänk vad underbart det skulle vara om vi kunde samla ett motstånd mot riksdagen och vi kunde gå härifrån, till exempel från Jussi Björlings torg. Vi startar här och så går vi ner till Stockholm och säger stopp! Precis som man gjorde på 1500-talet historien uppe i Passage, så gör vi om det. Den dag ni startar härifrån, ring mig! Jag kommer från Skåne som ett skott och så ska vi ner och sätta dem på plats. Men nu är det närmast september som gäller och då, mina damer och herrar, Sverigedemokraterna, Klarström, hjälten, frälsaren, glöm inte honom! Vänd de andra ryggen! Tack ska ni ha! Y'all.